vin! Där återigen, nu så! En av er ska ha två till! Jaha, ja! Let's go!
ta fram den mer! Du får! Jo, men han har teska. Nej, Malia! Då får Larki som är vidare. Då får han... Alex, då får Larki! Han har lärbrot, Kalebe. Ådra först fram och så bara skarvar. Ska inte du ha? Ska inte du ha? Ja. Mål. Du får se här sen.
Philippe. Good. Thank you.
Om jag bara blir, du står för långt ut. Backa ett steg. Babli, var med. Gå inåt. Babli, ta upp den till blåa linjen. Ta ju Alex. Alex, välj en sida, nej bakom, ta ta klart dig. Ta klart dig, hej Alex, ta. Ta ju ut två mot en. Harke, vi kan snart dig. Thank you.
réussir. Dobre, Hamlet! Maestro, to da trajer! Pobjed! Alex, ima pa delo v tupe, ne malce! Edi, Edi, so li hasra, hajfa, haj šut! Benji, Edi, Edi, Benji! Mm-hmm.